Varför skrev du egentligen den här boken? Var det för att när man först när man skriver saker så vet man vad man tycker egentligen? Mm. Ja, hos mig var det precis tvärtom. Mm. Och det är klart att en yttre anledning var att jag inte hade något annat att göra. Mm. Och visste inte riktigt vad jag skulle ta mig till. Och då satt jag och skrev som en slags form av sysselsättningsterapi. Och så skrev jag mycket bludder då. Och så kom jag då så småningom på att ska jag ändå skriva, ska jag försöka skriva något vettigt. Och mitt huvudproblem var ju att jag hade arbetat så intensivt ända sedan jag var 14 år att jag hade aldrig haft tid att egentligen ta reda på vem jag själv var. Mm. Så att boken är ju den synpunkten en orgie i egocentricitet. Och jag ville då tänka efter vem jag var, eller komma underfund med vem jag var. Och då kom jag på då att jag egentligen inte kan tänka. Du vet den klassiska bilden som den här skulpturen av Rodin, man sitter så här som om man har förstoppning och tänker. Men jag tänker inte när jag gör så där, utan det är bara lösa infall i huvudet. Och sånt där. För mig är tänkandet och talandet i första hand, eller i första hand egentligen tänkandet och skrivandet identiska begrepp. Det är genom att formulera sig som man så att säga manifestera sin tanke. Mm. Samtidigt så finns det en viss risk i detta, därför att i synnerhet om man är mån om språket och försöker så att säga formulera sig väl, så kan så att säga språket ta över och då kan det bli en lögn eller en typ av verklighetsflykt. Jag tycker egentligen att någonting förhåller sig på det och det sättet, men om jag formulerar det annorlunda och det låter lite trevligare så vore det ju bättre. Då tar språket över och då kanske man så att säga förfalskar verkligheten. Men för mig är alltså skrivandet en tankeprocess, och under det halva året som jag höll på med detta så vill jag ta reda på vem jag är. Har din bild av dig själv förändrats genom det här? Ja och nej, jag på att säga, problemet har förändrats, för att nu är jag känner mig inte särskilt egocentrisk. Tyvärr är ju programmet att göra det själv lite egocentrisk, eftersom det handlar om mig eller min bok. Men jag har blivit av med problemet. Det känns tomt. Ja, det som har... Men det är borta. Jag frågar mig inte längre vem jag är. Det är som modell för en analys. Ja, om du så vill. Om du så vill. Men inte en analys där man så att säga kommer till insikt och klarhet, utan en analys där man blir av med ett problem. Mm. Och sen får man gå vidare. Mm.